måste säga att detta här var faktiskt jättetrevligt att köra stycken. Jag känner mig otroligt bekväm på denna. Trots att allting är fel ändå med växelspak och bromspunkter och så vidare. Chassimässigt och motormässigt känns den otroligt trevlig. Mjuk och fin i motorn. Ja, en Recluse på detta. Och lite enduro är inte fel. En trevlig hoj som sagt. Så jag drar ett varv till.